Men om du skulle önska dig någonting, om du hade tre önskningar, vad skulle det vara? Om du hade tre önskningar som blev uppfyllda, vad skulle du önska dig då? Att det blev fred i världen. Ja, fred i världen. Har du någon mer önskan? Nej. Det räcker. Ja. Kan inte komma på någon. Nej.